Detta med måleriet som har följt mig ända sedan jag var tonåring, alltså, så började måla, det har ju följt mig. Jag är skulptör också, alltså, så, och som jag sa, har nämnt snickare och installatör. Alltså. Men måleriet och färgen, det är mitt liv, så att säga. Det. Måleriet består faktiskt av ett korpus, som jag säger. Alltså, det är materia. Och så har det den andra aspekten. Den icke kroppsliga, alltså, den mentala. Det är därför jag älskar att färgen som materia är för mig lika viktig, att själva målartekniken och allt detta är för mig lika viktigt som den så kan mentala upplevelsen. Alltså. Att man ska kunna känna på färgen. Alltså. Man ska få en feeling, alltså, så, och man ska se och känna. Jag vill ju att man ska kunna gå nära och uppleva färgen som ren sinnlig upplevelse. Alltså. Och sen när man tar den där stegen tillbaka så kommer bilden, alltså, så kommer illusionen. Och så kommer den så kallade evighetsområdet. Detta är oljefärg. Den kan jag både ta på och njuta av som färg. Alltså, korpus och andligt värde. Jag hade ju sett bilder från Vietnam på det kriget pågick, alltså. Men det var det mycket skakande. Det var 68 eller 69 som tidningen Life kom ut med ett fantastiskt obehagligt skakande reportage om Song My. Och Song My blev på något vis en sorts vad ska vi kalla det? Ja, en sorts symbol från Vietnamkriget. Tittar man efter noga så ser man att det finns inga män där. Det är kvinnor och barn, bebisar och spädbarn som är skjutna. Det är som jag skrev en gång att man fick gå tillbaka till nazisternas slaktbilder för att få någon motsvarighet till vad som hände. Och det grep mig så hårt så att när jag satt igång och skulle göra den där stora sviten med sommaren, alltså 70, så gick det inte ut att sluta som mig. Hur jag än bar mig åt, alltså, så var de synerna närvarande hela tiden. Alltså. Och på det viset kom de till och så blev det större och utvidgades. Och så började jag tänka tematiskt i formatet också. Alla bilderna är lika på höga, alltså, och sen är de tre format på bredden. Alltså. Så det blir en sorts tematiskt... Man talar i meningar, så att säga. Gör man ett komma och så en mellanmening och sen så kommer det en lång. Jag är, som jag brukar säga, jag är född före bomben. Alltså. Och jag vet att trots jag var barn, alltså, så var det aldrig tal om att den totala utplåningen. Alltså. Även med ett sånt stort krig som världskriget som jag följde med, det andra världskriget. Det här med atombomben, den är ju en annan aspekt också nu när det gäller grafiken med Goya. Han arbetar alltså med Napoleonkrigen. Och han är ju framförallt en bildmästare, alltså. Så. Och han skyr inga medel, alltså. Så, och det tycker jag om, alltså. Det är fantastiskt att de har fått ihop. För första gången tror jag får vi se Goya i helfigur i sin svit av det här krigets fasen. Här är det som vi tar med honom. Ja, det är tryggt. Jag tror jag har klubben till det. Har du? Har du tagit med det? Mm. Jag tror jag har det. Det är en av de andra. Mm. Jo, men det är den. Men just den här dockan är, som jag sa tidigare, väldigt central. Ja. Den finns ju här.
1970 ställde jag ut på Kognoshuset miljöbilder. Vem är med där? Dockan. Ja. Sen gör det sommaren 70. Ja. Då har hon plötsligt hamnat i Vietnam på en byberg. Ja. Ja. Så att det är ett... Men den har följt med länge. Alltså. Ja, den, den har dykt upp. Det är Sandskogen ute på väg ut mot Nyborg. Alltså. Och det är... Det är ungefär 7-8 kilometer ut. Alltså, så där. Och där cyklar jag och tecknar och målar och fotograferar också naturligtvis. Alltså. Och tar mina runder. Ja. Och det har blivit en väldigt viktig del av mitt liv här just. Alltså, detta med, och sen är det havet. Ja. Konstigt att jag inte har blivit marinmålare. Alltså. Det har jag faktiskt inte gjort. När jag målar vatten så är det stilla vatten. Alltså. De här rotvälterna och träden där ute. När de avslöjar sig på vintern så att säga, så upptäcker jag ju hur förvittringen och nya träd som växer upp, så det är en sån livscykel som liksom blir temat. Alltså. Men det är en motsatsförhållande i döden, livet hela tiden. Det är det jag har sysslat med hela tiden. Alltså. Det däremellan sker det. Det är där vi finns till, alltså, mellan de här polerna. Jag uppvuxen på Söderslätt och det är ju milsvitt, man ser till horisonterna, alltså, dessa plöjda åkrar, alltså, så det, och de är som ett böljande hav när de är nyplöjda och plogvälter när de återkastar de första dagarna, fantastiskt, alltså, så som ett hav, alltså, som ett jordhav, som ett, och det har fängslat mig mycket. I de gamla uppslagsverken så kan man läsa om alla konstnärer, om kvittar nästan vilka, så står det landskapsfigur och stillebenmålare. Alltså det var en presentation. Jag är uppfödd i den generationen. Alltså, så. Och man kan säga att jag är genuint europeisk i förhållande till konsttraditionen. Alltså. Men jag gick ju mina år uppe på konsthögskolan, eller konstakademin hette det på den tiden. Och på den tiden hade man inga studielån eller sånt där. Man fick, jag livnärde mig med som landskapsmålare och porträttmålare och stillebenmålare. Hade de alla. På den här utställningen har jag med en installation som jag kallar för De älskade Mozart, och den handlar ju om Auschwitz och de orkestrar som nazisterna satt ihop, för där, bland dessa fångar fanns ju världens bästa instrumentalister och musiker, alltså, så, och de underhöll sina, det bizarra mötet mellan bödel och offer. Och jag är väldigt stolt över snickeriet där, måste jag säga. För jag har gjort till och med musiker som tittar lite slarvigt på det, tror jag, undrar vad det är för märke på flygeln. Alltså, så. Och sen upptäcker de att det är faktiskt genuint snickeri. Alltså. Att man överhuvudtaget kan tänka sig att människor kan ha våldsamma motsättningar, men ändå förenas i en kärlek till konsten. Det som vi så småningom har fått veta, det är ju att nazisterna och Hitler bland annat, han var helt besatt av arkitektur och konst. Och han var faktiskt inte så dålig målare som man har velat göra honom. Han är bättre än Churchill, som också målade.